välkomna till Expressens monter här på bokmässan. Kul att se att ni är många som har hittat hit. Det är dags för en debatt om varför Sverigedemokraterna rusar så som de gör opinionen just nu. Och med mig på scenen har vi Göran Greider, debattör och chefredaktör för Dala-Demokraten. Malin Lernfelt, kommunikatör, tidigare ledarskribent på GP. Precis. Per Schlingmann, du är också kommunikatör och har även ett förflutet som partisekreterare, kommunikationschef och chefstrateg för Moderaterna. Välkomna hit. Tack. Jag tänker att vi börjar med lite korta snabbfrågor som ni helst bara svarar ja eller nej på. Mm. Jag kan tänka mig att ni vill göra lite utläggningar, men vi försöker hålla det kort. Göran, jag börjar med dig här. Kommer alliansen att gå till val tillsammans 2018? Nej. Nej? Tveksamt. Ja eller nej? Du får svara tveksamt, är okej. Per Schlingmann, ja. Vad tror du? Ja. Du tror ja. Men då vill jag ändå fråga Göran Greider, varför tror du inte det? Ja, dels är det att jag hoppas det, men det kanske vi kan hoppa över. Nej, men sen tror jag att någonting händer ju nu inom alliansen. Det är ju så att under en period av kanske 10 år så blev de här fyra partierna allt mer lika varandra. Man anammade en och samma ideologi egentligen. Jag har beskrivit som en slags att de cyklade omkring på en och samma ideologiska enhjuling, nämligen allt är marknadsekonomi, ingenting annat. Intelligent konservatism försvann bort, intelligent socialliberalism försvann bort, och kvar blev bara det här liksom marknadsliberala konceptet. Och det där, nu ser vi att det håller på att formas andra strömningar inom de olika partierna. Jag tror att Per Schlingmann är sugen på att svara, men du får göra det lite senare. Absolut. Vi fortsätter med våra snabbfrågor. Kommer Socialdemokraterna att vara största parti då inför valet 2018? Ja. Malin Lernfelt. Ja, men knappt tror jag. Jag tror att Socialdemokraterna och Moderaterna kommer ligga ganska jämnt. Ja. Ja. Och då tar vi sista frågan här. Kommer decemberöverenskommelsen att hålla hela vägen, det vill säga fram till valdagen 2022, år 2022? Ja. Nej. Nej. Spännande ändå med lite... Per Schlingmann, varför tror du inte det? Nej, men du riktade frågan in mot 2022. Ja. Jag tror att vi är en ganska formativ period. Man kan säga att decemberöverenskommelsen bygger ju på att egentligen vi exkluderar SD och sen betraktar vi övriga väljares beslut som den arena vi har när vi definierar regeringsbildning och majoritetsförhållanden och sådär. Och jag tror att frågan är istället så här, varför rusar SD? Och jag tror att det finns väldigt mycket som pekar på att de till och med kommer rusa mer eller bli stora. Jag tror att decemberöverenskommelsen så som den nu är formulerad, det kommer att vara väldigt svårt att upprätthålla i ett läge när resten blir ännu större. Mm. Därför att man sidosätter väljare, och jag upplever det i kommuner där SD har varit under lång tid större. Ja. Det blir svårt att ha den typen av förhållningssätt. Mm. Men då, en opinionsmätning som publicerades här då igår, gjord av Dagens Nyheter och Ipsos, så fick ju Socialdemokraterna och Moderaterna tillsammans inte än 50% då av väljarstödet. Och samtidigt då så ligger ju SD ganska stabilt just nu, över 15% i vissa mätningar, till och med över 20%. Malin Lernfelt, tror du att det här är en tillfällighet vi ser nu i svensk opinion? Är vi liksom mot den här utvecklingen där S och M inte ens ska få 50% tillsammans? Nej, jag tror att det kommer att stabiliseras någonstans där. Jag tror att SD kommer att behålla, kanske inte uppemot 20, men någonstans, alltså betydligt mer än idag. Jag tror, det är ju, det som vi ser idag är ju en följd just av decemberöverenskommelsen då, när det blir liksom en opposition som inte är en opposition på riktigt, tror jag många uppfattar det som. Och jag tror också att de stora partierna får svårt att behålla den här dominansen som de har haft. Så att jag tror att någonstans ungefär så som vi, som det ser ut nu, kommer det också se ut när vi börjar närma oss valdagen. Göran Greider, vad säger du om siffrorna just nu som vi ser? Ja, alltså det är väldigt svårt att veta. Det är en väldigt stökig period egentligen. Väldigt mycket av utfallet beror ju på hur det går med flyktingmottagning, hur det går med integration och så vidare.
vi kan få ett världsläge där ekonomin kanske inte går så bra. Så det är väldigt många osäkra faktorer, mer än vad det varit på länge. Men stalltipset är väl att Sverigedemokraterna vid nästa valresultat, att det ligger någonstans i trakterna 14-18% eller något sånt där. Det kan mycket väl tänka mig. Men det som verkligen har hänt nu, och det är svårt att veta hur starkt det här blir, va? Men under väldigt lång tid så byggdes ju upp en slags antirasistisk rörelse som vände ryggen åt Jimmy Åkesson, han visar sig, var helst han visar sig. Och det kommer liksom en ny våg nu igen när vi ser hanteringen, mängder av frivilliga som kastar sig ut och hjälper i Malmö och alla möjliga ställen. Och här har byggts upp en norm någonstans i det svenska samhället som är ganska stark. Den är relativt unik fortfarande i Europa, men den är påfallande stark, där väldigt många människor från de mest fredliga kulturtanter bort till, jag höll på att säga Ebba Witt-Brattström, men det var fel. Från de mest fredliga kulturtanter bort till LO-funktionärer som verkligen har anammat den här normen. Och någonstans är det svårt, tror jag, för de borgerliga partiledarna att bryta mot den här normen, alltså, utan att det kostar väldigt mycket. Du nickar mycket. Per, där. Vad vill du säga? Nej, men jag tror att det är alldeles för stark förenkling att tro att SD-siffror i huvudsak eller enbart hänger ihop med flyktingfrågan. Jag tror att det handlar ju väldigt mycket om en polarisering som sker i hela samhället. Och det vi ser nu, det är en reaktion från människor som inte upplever att politiken, det gemensamma, berör dem. Mm. Och det är lite grann också hela nationalstatens kris. Alltså jag är väldigt hoppfull när det gäller den lokala politiken, framförallt i städer. Vi ser väldigt tydligt, så att säga, behovet av mer globala gemensamma beslut. Det finns en diskussion där. Men jag tror att, så att, säga, att många upplever att nationalstaten, alltså grunden för samhällskontraktet, retirerar. Mm. Och det händer väldigt mycket. Många, framförallt människor i städer, tycker att det är fantastiskt. Det ger oss möjligheter. Men det finns de som ser att det som händer snarare, det gynnar andra och det skapar hot. Men vad behöver då partierna göra, till exempel då dina gamla kollegor, din gamla kollega Anna Kinberg Batra? Vad liksom, om du satt och samtalade med henne, vad skulle du var ändå tidigare? Nej, men så här skulle jag säga, för det första, det här är inte en fråga om kommunikation, utan det här är en fråga om kanske ett genuin samhällsutmaning som i grunden alla västeuropeiska länder står inför, där det inte finns några givna lösningar, därför att det drivs väldigt mycket av teknologisk utveckling, globalisering som förändrar villkoren för liksom företagande, sysselsättning och så vidare. Jag skulle säga så här, att det man måste göra är att vi måste liksom våga ha en rejäl diskussion om hur vi kan etablera en ny form av samhällskontrakt i det här landet. Och det finns också vissa specifika frågor, som exempelvis hur kan vi få ett utbildningssystem som uppenbarligen kan fungera för killar också? För det gör det inte. Gapet mellan tjejer och killar ökar hela tiden. Så jag ska säga att det är en polarisering som är väldigt stark och som förstärks också av liksom digitaliseringen. Mycket i utvecklingen är väldigt hoppfull och positiv, men det här skulle jag säga, det är den nya stora politiska frågan, tror jag. Malin och sen Göran. Ja, nej, men jag, alltså, om man ska återgå till då SDs utveckling och varför de växer så mycket, jag tror också det beror på mycket med decemberöverenskommelsen, att många känner sig svikna. Alltså, inom borgerligheten så finns det en vilsenhet, kanske inte, eller så framförallt bland borgerliga väljare, när de ser också att alliansen så som den var, eller så som vi kände till den under de här 8 åren med Reinfeldt, inte riktigt finns mer. Och det finns också kanske en känsla av att när vi får de här PISA-resultaten som inte ser särskilt bra ut och så, att det inte riktigt fungerar, det här som har byggts upp. Och sen sossarna står ju då för den, liksom, det folkhem och så som fanns innan, och då försöker man kanske ett alternativ. Man vill ha något annat, någon som kanske står. Det handlar ju också om lite om den här folkhemstanken, berättelsen om den lilla människan. Och där har ju SD, vad man än vill säga då om deras politik och så, lyckas skapa någon sorts bild av att de står för den lilla människan, de som inte hörs, de som inte syns, de som de stora elefanterna inte ser när de seglar lite ovanpå. Göran Greide, håller du med om att... Nej, jag tycker att det där blir för abstrakta resonemang egentligen för min lilla hjärna. Jag tror nämligen att det är ett jätteproblem i svensk politik, och det gäller egentligen i all politik i västvärlden, det är detta att vi fått en djupgående avideologisering, alltså där de två stora partierna i olika länder, särskilt Sverige, har närmat sig varandra. När det gäller budgetar så är det ganska små skillnader egentligen. Och när det gäller retoriska utspel så är det jätteliten skillnad. De har snott av varandra, och här sitter en av värsta tjuvarna, kan man säga. Det är också, va? Alltså blivit väldigt lika varandra. Vi har fått en situation där de stora ledande partierna som egentligen skulle gestalta höger-vänster-konflikten inte längre gör det. Och då har vi fått läget att de som tycks tala om ideologi är Sverigedemokraterna. Och det här är ett jättestort problem, ska jag påstå.
den här, vi kan kalla det för en avretorisering av svensk politik. Alltså konflikter blir inte riktigt synliga utom den enda konflikt som SD vill exploatera, nämligen invandring och sådana saker. Persing, men du jag håller med. Det är för att jag tror att det vi ser nu runt om, vi ser i Sverige, vi ser det liksom, kolla republikanerna i USA med Trump, Storbritannien med Labourpartiet, är att det som verkar vara nu det är att väljare söker politiker som står för någonting, som har värderingar som man kan förhålla sig till. Och jag tror att utmaningen när det gäller SD är att de har centrerat sig i centrum av det offentliga samtalet. Vilket fikabord som helst pratar man om SD. Sättet, och det säger egentligen alla erfarenhet, det går liksom inte att rulla tillbaka detta, utan vad du måste göra att någon annan måste komma och göra någonting spännande och sätta ner fot och säga så vi kan börja prata om någonting nytt. Alltså när pratar vi senast om så här jobbpolitik, sysselsättning? Jag kan inte minnas. Alltså när pratar vi senast om ekonomisk demokrati och sådana saker? Vi kan ju ta det är helt otroligt senare. Det är en historisk händelse här. Men det är också det går fram. Nej, men tittar du i det liksom politiska samtalet idag så, och man tittar på ledarsidor och sådär, så är det ju väldigt mycket invandringsdebatten som står i fokus. Det var ju liksom hela sommaren var ju helt, kan jag ju säga. Men vad gör partierna då? Varför pratar vi inte om jobben och skolan? Och därför att samtliga de stora partierna har ställt in sig på detta, en viss ekonomisk politik som inte ger möjligheter till reformutrymme egentligen, som betyder någonting. Jag har ju märkt det här att jag har bara kommit på ett sätt att bota sverigedemokrater från deras ideologi. Jag stöter ju på dem ibland i alla, både i Göteborg och i Dalarna. Det finns bara, som läkare har jag bara kommit på en metod. Och det är helt enkelt att skaffa fram andra syndabockar än invandrare. Då, om jag börjar prata med någon som tidigare röstat 10 år på sossar och nu gått över till sverigedemokraterna och börjar prata om varför har direktörerna sådana enorma bonusar? Varför växer ojämlikheten i det här landet? Om jag drar upp alla sådana frågor, då känner jag att en svävning inträffar i medvetandet på denna sverigedemokrat. Och det här som fattas i svensk politik, alltså. Och speciellt då från socialdemokratin. Du skrev ju då här i veckan en krönika i tidningen Metro med anledning av budgeten, att du avslutade den med att regeringen missar chansen att lyfta svensk politik ur dess status quo som skapar likgiltighet och gynnar högerextrema. Det låter som att du har inte så mycket hopp just nu, eller? Nej, alltså läget är, jag brukar säga att läget är hopplöst men inte allvarligt, brukar jag alltid säga. Nej, men jag har väl ingen större hopp när jag ser budgeten som läggs här, för jag ser att den går i samma hjulspår som egentligen har dominerat ekonomisk politik under ganska lång tid. Och vad som hade kunnat inträffa här med en mer modig Magdalena Andersson eller Stefan Löfven är ju detta att man skulle verkligen kunna chocka, så att säga, svenska väljarkåren genom att göra detta som LO kräver, se till att låna för att investera. Varför gör man inte där om Malin Landfeldt? Ja, det är en intressanta fråga. Ja, men alltså, de har väl också insett att man måste ju ändå ha en balans i budgeten, och man kan ju inte hålla på och låna för att spendera pengar i det kan man. Det är Jag skulle nog säga att inte. Men vi pratar blockpolitiken som vi ändå ser då, vi pratar om alliansen. Vad tror ni om framtiden, allianssamarbetet? Per, du får svara. Nej, men jag, är det verkligen gynnsamt för Sverige? Ja, det tror jag. Jag tror ju så att om vi säger så att S och M har aldrig varit så små som de är nu. Jag tror att det kommer minska ytterligare. Vi ser en fragmentisering av politik. Och då måste vi hitta intelligenta sätt att kunna skapa majoriteter som kan ta ansvar för Sverige och fatta beslut. Så att jag tror att skälet till att jag tror att alliansen kommer att hålla fast, det är ju att någonstans att det är, så länge vi har den nuvarande ledarstrukturen i alla fall, att det är så att säga vägen till att vinna inflytande. Jag är däremot andra frågor som jag tycker är intressant. Jag tycker det ska bli jätteintressant att se om MP lyckas och orkar sitta i regeringen hela vägen ut. Det, jag känner själv så här vilket otroligt pris den typen av icke-etablissemangsparti betalar för regeringsmakten. Du nickade. Jag skulle säga att politiken är ju brutalt intressant nu för att den är helt oförutsägbar. Helt oförutsägbar. Det är även så att S kan man säga, tror jag, har betalat ett pris för samarbetet med MP, så det går lite åt båda håll där, skulle jag säga. Jag skulle påstå att på sätt och vis är politiken brutalt intressant nu därför att den är brutalt ointressant. Det är nästan den paradoxen vi befinner oss i.
Alltså problemet är ju att okej, man skulle kunna önska sig någon typ av blocköverskridande lösningar som tar ansvar för vissa saker. Men detta kan ju bara äga rum om det finns större skillnader mellan dessa block. Alltså det är en paradox här återigen. Alltså det är lättare för ett lite mer tydligt vänsterorienterad socialdemokrati att samarbeta med en tydligt profilerad socialliberalt folkparti. Alltså man verkligen har en slags ideologi som man tror på, som man då är det lättare att komma överens om vissa saker, för då behåller man sin ideologiska hederlighet. Kommer vi kunna se fler överenskommelser, eller kommer vi kunna se ett samarbete mer mellan Socialdemokraterna och Moderaterna? Många väljare efterlyser ju ändå att man ska kunna mötas i vissa överenskommelser vad gäller vissa frågor. Kommer vi se den här mandatperioden? Alltså jag tror att Malin, du får svara. Men om det nu är så att Alliansen vill formera sig inför 2018, så tror jag kanske inte det, utan då är det viktigare än någonsin att man istället försöker att liksom, för nu är man ju ganska splittrad inom Alliansen, och att man nu jobbar sig ihop samman, och då tror jag inte att det är Moderaterna liksom, att det, jag vet inte, det borde du veta kanske som har mer insyn där, men jag tror inte att det kanske är en sån bra taktik i alla fall att satsa på samarbete med Socialdemokraterna, och jag tror inte vi kommer få se det heller faktiskt. Mm. Vad tror du, Per Schlingman? Ja, men jag tror så här att jag är väldigt skeptisk till det här tron att starkare traditionella ideologier kommer vitalisera det offentliga samtalet. Jag tror att vi måste inse att vi lever i ett samhälle med väldigt bred konsensus i väldigt många frågor. Och jag tror det här att politik för att bli intressant måste ju aspirera på någonting framåt. Och jag tror att väldigt lite av de aspirationerna kommer att bygga på historiska konflikter, utan det måste bygga på någonting nytt utifrån en väldigt stökig tid med stark strukturomvandling i ekonomin, global konkurrens och en annan typ av samhälle med andra typer av konflikter, annan typ av polarisering. Och det som behövs i svensk politik, tror jag, det är liksom fler starka personligheter. Personligheter som liksom gestaltar en idé framåt. Så jag tror att de traditionella ideologierna i väldigt hög grad har spelat ut sin roll i ett framåtblickande offentligt samtal. Vill du ge några exempel på starka personligheter i politik som finns idag? Ja, men tittar vi historiskt, idag, det är ju mycket svårare. Jag menar, absolut. Ja, men jag håller med. Och det hänger ihop, alltså språket, och det hänger ihop det här. Men titta historiskt här, då tar vi så här Gudrun Schyman, Alf Svensson, Carl Bildt. Spännande personer man kan gilla eller ogilla, men man förhåller sig, de sätter agendan. Jag skulle säga att Ebba Busch Thor är Ebba en sån person. Hon är ju någon som väcker känslor. Annie Lööf. Men sen kan alltså man kan tycka vad man vill, men det är uppenbarligen så att det är en person som väcker känslor, och jag tror fortsätt. Traditionella ideologier, alltså ideologier förnyas alltid, annars kommer de ingen vart. Alltså, om det kommer fram nya ideologier så är de förnyade i viss mening, men det viktiga är att de centrerar sig kring en vänster-höger axel som kommer att förbli central i svensk politik och i all politik i alla tider förmodligen, och idag har den blivit försvagad, och idag är det ju ändå så att jag tror att de rörelser som lyckas på något sätt hantera de två stora ödesfrågorna ändå. Det ena är klimatfrågan, miljöfrågan. Alltså vi kommer inte undan den frågan. Vi måste hantera det på något sätt. I budgeten nu gör man inte alls det egentligen. Den andra stora frågan är växande inkomstklyftor, djupnande klassamhälle. De här två frågorna är de tunga frågorna. Och då kan man ju lösa genom att ha konservativa ideologier eller genom att ha vänsterideologier. Men det här är centrum i politiken. Problemet är att i väldigt hög grad skulle jag påstå att mediokratin blockerar dessa frågors explosion i offentligheten. Det är ju ett jätteproblem att det är på det sättet. Alltså vi borde ha artiklar varje dag som handlar om växande inkomstojämlikhet i Europa, i Sverige, i västvärlden. Vi har inte det. Vi borde ha, klimatfrågan har nästan varit borta i 3 års tid. Nu är Sverige ett av de länderna som har allra minst klyftor. Och som just klyftor är ju inte någon jättestort problem i Sverige. De finns ju såklart, men jag menar, tittar man globalt eller så, här, så kan man inte säga att Sverige, det är stora klyftor i Sverige. Så jag tror inte att det är den frågan kanske som svenskarna kommer gå igång på allra mest. Frågan är om de är växande eller om de är krympande. Det är ju detta, vi kommer aldrig ha ett samhälle som med Gini-koefficient som är 1 eller vad det är 0 eller vad det blir. Jag kommer inte ihåg vilket håll där. Utan frågan är, växer de eller eller minskar de? Och nu har vi haft en lång period där folk känner av att de där klyftorna växer. Att vissa grupper bryter sig loss från det gemensamma. Jag tror att de rörelser som kan vinna terräng, det är de som kan formulera någon slags hantering, lösning av detta. Det tror jag är avgörande. Jag tror att i det perspektivet, den stora förändringen vi står för, tror jag, är att vi kommer att se att medelklassen trycks tillbaka. Väldigt intressant, och kommer få enorm påverkan på svensk arbetsmarknad och svensk ekonomi. Men det finns en annan aspekt här som jag tycker är viktig. Jag kommer ihåg när jag var inne i politiken, i partiväsendet, då liksom journalister och alla andra
hade förväntningar på allt. Partierna skulle leverera allting. Partierna skulle leverera höger-vänster. Men jag tror att det bästa politiska samtalet har vi om vi har en omkringliggande stark samhällsdebatt. Så jag tror att lika mycket av den här frågan handlar om hur kan vi få mer av en bred samhällsdebatt. Jag brukar tänka så här, när läste man senast en spännande ekonom? För 10-15 år sedan, LO-ekonomer, det var väldigt så här innovativa, experimentella ekonomer. Så att det har ju skett, jag delar helt uppfattningen, det har skett en väldigt stark utjämning mot någon typ av magnetisk konsensus någonstans. Men, vi är ju helt ense här. Ja, verkligen. Förutom det här med ideologier och höger och vänster. Nu avbryter jag er här, förlåt. Vi måste börja runda, men jag ska bara avsluta med en, också en snabb fråga. Vem blir statsminister efter 2018? Jag. Ja, det är okej. Ja, det är okej. Malin. Jag hoppas att Anna Kinberg Batra blir statsminister. Det vore väl det mest naturliga i en alliansregering. Och såklart som liberal så är det klart att jag hoppas på en alliansregering. Jag skulle ju allra helst se, om jag fick liksom så här drömma fritt, så skulle jag gärna se Birgitta Olsson som en statsminister. Ja. Per Schlingmann. Ja, men jag tror också på Anna Kinberg. Men det blir också väldigt intressant att se om Löfven kommer sitta kvar hela mandatperioden. Ja, vi lämnar det. Tack så jättemycket för att ni kom hit. Stort tack! Tackar.